välkomna till Morningstar. Vet ni vad? Här har jag med mig någonting. Det är en väska. En hemlig väska. För det är någonting i. Jag ska öppna och visa vad det är. Ser ni vad det är? Kanske. Jag ska ta upp det. Det är en bok. Det är en bok om Noas ark. Kommer ni ihåg Noa i Bibeln? Noa han var en gubbe som fick bygga en båt. För Gud sa åt honom att bygga en båt. Och så skulle han fylla båten med massa djur och sådär och hans familj. Och Gud ville att Noa skulle bygga den båten för han skulle nämligen skicka en stor flod. För att ta bort allt det som var dumt på jorden. För det var massa människor som gjorde dumma grejer och inte lydde Gud och bara de var helt kokopäng. Ja. Och så att Gud han skickade den här floden och Noa han var på båten och blev räddad och sådär. Och när den här floden gick bort eller sådär, när båten kom på land eller vad det heter, så fick Noa gå ut med sin familj. Och då fick de se det här. Nu ska ni få se. Ser ni? Det är ju regnbågen. Och såna har ju vi idag också. En regnbåge när det har regnat och det är lite solljus och sådär. Då kommer regnbågen fram. Och vet ni? Det är inte bara en vacker grej. Utan den har ju Gud skapat. Och Gud visade Noah och hans familj den här regnbågen. Och han lovade att människorna aldrig mer skulle få en sån översvämning på jorden som Gud skickade. Han skickade ju den för att det var massa synd och sådär. Men när han skapade den här regnbågen så lovade han att aldrig mer att det skulle komma en sån flod. Och så kan man säga att Gud lovade det med allt liv på jorden. Inte bara med Noa och hans fru utan för dig och för mig och för alla djuren. Kaniner och hamstrar och kossor och allt vad det är. Att när vi ser den här regnbågen så kan vi tänka på att ja, men Gud, han tänker på oss som lever på jorden. Han har ju skapat den här för att visa att ja, men han bryr sig om allt liv på jorden. Och det kommer aldrig mer vara en sån stor flod som han skickade då. Det är bra grejer, vet ni vad? Det är fett bra att tillhöra Jesus och veta att han tänker på oss. Och han har skapat den här regnbågen. Det kan man tänka på när man ser den regnbågen när det har regnat. Nu ska jag faktiskt gå tillbaka med min väska här borta. Och kanske se om det var något mer här i. Ja, det var det. Men det tar vi en annan gång. Ni får ha en bra dag. Så ses vi imorgon. Ha det så bra. Hej då!